Här i Rio, där idrottsfesten OS 2016 ska dra igång, bor 11 miljoner människor. Och ju närmare den olympiska elden kommer stan, har det satt ljuset på Rios problem. Föroreningar, mord, droger, kidnappningar och Zika-viruset. Det här är den en gång natursköna Guanabara-bukten. Det är här som de olympiska seglingstävlingarna kommer att avgöras. Men ännu är bukten fylld av skräp och vattnet ska vara så smutsigt att hälsoexperter rekommenderar atleterna minimal kontakt med vattnet. A ideia para os atletas é que eles se mantenham com o mínimo de contato com a água, né? Infelizmente é isso. Boca fechada, evitar que respingos da água penetrem na boca, nos olhos. Mas como é que você vai controlar? É muito difícil. Eles provavelmente vão sofrer contaminação. Não quer dizer que eles vão ficar doentes, mas eles vão estar em contato com a água e é uma água altamente contaminada. Förutom föroreningar och en mordstatistik som ökat med 15% de första fyra månaderna av 2016 så har de olympiska spelen också kantats av politiska skandaler. Brasiliens president Dilma Rousseff, hon skulle leda landet genom de första olympiska spelen i Sydamerika någonsin. Men i maj stängdes hon av från sitt ämbete och ska nu ställas inför riksrätt för att ha trixat med ekonomin. Frågan är nu, kommer OS i Rio bli en folkfest eller kaos?